another person says, well, I'd like to live an out-of-doors life. When we finally got down to something which the individual says he really wants to do, I will say to him, you do that. Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. All right, kick back, relax, and let's hit it again. While you go tell your mother, father, cousin, the kid, and your other friends that don't even have a clue what this Zoo Zoo crew is about to do. You know it ain't fool's gold, this is kryptonite. Super MC's freeze when I hit the mic. Right? Okej, det vinner som det alltså, vinner. Ett, två, tre. Vinnaren klättrar. Vinnaren klättrar. Okej. Ett, två, tre. Du ska vinna. Jag klättrar. Oh! Den bästa stensaxpåse-förloringen jag någonsin gjort. Vi är ute i södra skärgården. Vi har tagit med oss utrustning då för att kunna täcka alla möjligheter som finns där ute. Så dagen handlar egentligen om möjligheter kan man säga. Cyklop först. Nej, fan, jag tar över åren här nu för att du har faktiskt inte gjort ett speciellt bra jobb. Fylla. Ja. Jag går inte ner till botten. Nej, inte jag heller. Men du, jag kan göra ett riktigt försök, men då måste du hänga med mig. Ja. Fy fan vad äckligt, det ligger rätt ner här. Det bara bredde upp sig framför mig. Varenda jävla detalj stämde. Det var så sjukt. Först har vi trasslat med linorna. Och så är det molnigt och jävligt. Och funkar inte. Och sen så bara kommer solen, titta fram lite granna. Och vi börjar så få känna på det, ska känna. Och jag bara, vi skiter i brädan. Jag hoppar bara i. Så bara, vi kör nu, det funkar. Det funkar, så bara, känner man ju bara vatten bara öser över den. Och till slut så bara, sticker man. Innovative old school to thrill.